Jag ska alltid klappa. Hej alla mina kottar och välkomna ska ni vara till en ny video. Idag sitter jag här med Hanna med H. Ja. Eller hur fan säger man? Hanna med H, ja. Inte Hanna med. Hanna med. Ja, men folk säger ju på riktigt Hanna med. Och det är jättefel. Hanna med H. Ja. Familjen, vad gör jag? Dagens video är i samarbete med nya Oreo Double som då har dubbelt så mycket vaniljkräm. Alltså enligt mig dubbelt så god. Hallå, vi måste smaka. Okej. Alltså jävligt god. Alltså jättegod verkligen. Hur som helst, idag ska vi köra Lick for it challenge. Och det går alltså ut på att vi ska ta en kaka. Ta väck locket. Och sen ska vi bara slicka bort vaniljkrämen så fort vi kan. Och den som slickar upp den sist, den som alltså förlorar. Den får ett straff. Och ni vet ju alla hur mycket jag älskar sushi. Så därför ska straffet bli att den andra får bjuda den andra på sushi. Alltså förloraren får bjuda vinnaren på sushi. Bästa straffet. 30 bitar ska jag ta. Nej. Och innan vi börjar måste jag bara nämna en grej. Kolla, anledningen till varför den här står här är för att jag är med i Oh My Vlog. Oh My Vlog. Det är helt sjukt. På sida 16 ser ni Eskil Gran. Titta, Eskil Gran, ni ser inte. Men jag är på sida 16. Bara så ni vet. Så jävla coolt. Nej. Oh, nej. Nej, du, den tar du bort för att du fuskar annars. För den har du redan tagit bort locket på. Hur många kör vi då? Ska vi köra? Tre. Först till tre. Ja. Vi kommer alltså köra först till tre. Och det innebär att när man har slickat klart en, så bara visar man för kameran och sen tar man en ny så fort som möjligt. Är du med? Jag är redo. På era platser. Färdiga. Nej, du ska ju visa. Men vad gör du? Jag är galen. Men du fuskade, det vet inte. Klar? Nej. Jo. Klar! Klar? Fan. The shit here I come. Fan vad du tycker jag ska. Jag ska vinna, okej? Åh nej, Nico. Halva klar. Vad fan tog den andra vägen? Den försvann. Färdig. Alltså fan, jag kan lika väl ge upp. Klar! Vann jag? Nej men, oj, du börjar ju före mig. Så. Det är jag som har klickat. Jag tror jag behöver papper. Det var jag. Va? Det är mitt saliv på den. Seriöst? Nej, jag sa att det slickade. Okej, vi ringer nu och beställer sushi. Vad jag beställer för den här överraskningen, okej? Okay? Jag vet ju vad dina sushi-bitar brukar kosta. Det brukar kosta typ så här 120 kronor. Hej! Vi skulle vilja ha en 8-bitars, 3 lax, en avokado och sen 3 inside out. Ah, ta en till avokado då. Jag tar 10 grillade lax och sen 3 avokado. Ja, ah, jättebra. Yes. Tack så. Hej. Det regnar. Det regnar jättemycket. Hur många bitar skulle du ha? Vad blir det? 10, 13? 13 bitar till mig, tack. Åh, herregud. Är det folk? 193 kronor. Det blir jättebra. Som hittat. Jag ska skriva autograf. Nu måste jag göra en fin också. Jag har övat på den här. Ah, på sin kiska. Det är bra. Ain't enough to define the body of body.
Maria. Yeah. Got a look and she wants. Jäkla gott. Fick du inga? Fick du inga pinnar? Ja, men nu ska väl vi bara avnjuta en sushi. Tack så jättemycket för sushi. Hej, du kan. Ja, förlåt då. Kom. Nu, jag vill bara sushi, pappa. Får ingen sushi. Ha det bra. Tack för att du kollade på den här videon. Vi ses. Puss, kram. Hey.